välkomna till min kanal. Idag ska vi göra en ny video där jag spelar. Åh, jäklar vad högt det var. Jag ska testa Movie Star Planet. Jag vet inte i hur många år ni har bombarderat mitt kommentarsfält med: spela Movie Star Planet, du måste testa det, det är jättekul, bla bla bla. Så jag hade faktiskt tänkt att testa det nu för en gångs skull och se hur det faktiskt är, eller vad man gör för något. Jag har ingen aning om vad det ens gör. Som jag har förstått så är det lite typ som man skapar en gubbe och så kan man klä sig olika saker, chatta med människor tror jag. Jag har inte riktigt jättekoll på det här, men det är just därför vi ska testa att spela det. Innan jag börjar vill jag bara säga, glöm inte bort att prenumerera på min kanal. Jag har som sagt två kanaler, en svensk och en engelsk. Vill ni ha jättebra uppdatering så följ båda kanalerna så blir det toppen. Ja, men vi sätter igång nu och testar det här. Det ser faktiskt lite kul ut. Okej, så det första man gör är alltså att skapa ett konto, I guess. Börja med att välja en kille eller tjej. Eftersom jag ska skapa mig själv så väljer jag en tjej. Two hours later. Ja. 2000 years later. Fan vad lång tid det tar. Ta det lugnt. Ja, det där blir jättebra. Då klickar vi på okej på klart. Använda namn. Moa. Murderous. Om det är någon som har tagit mitt namn, då kommer jag bli jävligt arg. Användarnamnet används redan. Vem fan är det som har tagit mitt namn? Det där då? Nej, funkar inte det heller. Kan man söka på folk i det här spelet? För då ska jag skicka en vänförfrågan till den som har Moa Murderous. Funkar Real Murderous också? Real Murderous är det jag heter på Snapchat. För att det är någon som tog mitt namn på Snapchat också. Movistar! Gud, är jag den enda som... Åh, gud vad rädd jag blev! Åh, gud! Det var jättehögt ju! Den där, jag vill ha... Den där var finast. Så den vill jag ha. 200 kronor, eller mynt. Sen vill jag öppna den där, för den var också fin. Ooh, vad är det där? En hund. Jag vet inte vad man ska ha med den att göra, men... Ett bord? What the fuck? Få den här present imorgon. Nej! Jag vill ha den nu! Okej, vad gör man med det här då? Vad gör man? Här finns det någonting man kan göra. Är det här? No! Jävlar vad rädd jag blev! Oh shit! Men jag sänker och sänker, men det är så jäkla högt. Välj en belöning. Oh, den där vill jag ha. Okej, vad är det här för något? Utklädning? Vad? Crazy card? Frågesport, jag älskar frågesport. Det är jättekul. Hur många slag över par är en buggy i golf? Ett. Jag har ingen aning om hur man spelar det här. Eller om vad det är. Jag har faktiskt ingen aning. Oh! Jag hade rätt! Vill Adele få det att känna smärta? Hello from kärlek. Smärta. Kärlek. Oh, kärlek! Oh, fan vad jag är bra! Var uppfanns badminton? Badminton. Danmark, Kanada. UK. UK? Det där är säkert fel. Det där är... Det var rätt! Oh, nu kommer jag! Nu jäklar, jag ska ta dem! Vad heter tvillingarna som spelar säkert Cody efternamn? Det har jag ingen aning om. Spore Smith. Det är ett vanligt engelskt namn, så... Sprouse. Vilken skådespelerskars man skrev manuset till Troja? Maggie Gyllenhaal. Det är den enda jag känner igen. Alltså efternamnet på. Fan. Vilket land är störst till ytan? Ryssland. Är helt klart störst till ytan. Oh! Nu vinner jag! Jag fick 500 poäng. Vad händer nu? Alltså, jävlar vad det är högt! Åh gud, den där var jättefin, men jag vill ha vingarna. Jag vill ha vingarna. Vingarna! Kan man sätta på sig då? Nej, alltså, åh gud vad jag hatar det här. Isa is my name har frågat om vi ska vara vänner. Ja, men det kan vi vara. Det var trevligt. Okej, nu får vi snurra jul här. 10, 10, 10, 10. Oh, oh. 10, 10, 10. Okej, ska vi vara med? Oj, shit, nu hänger inte jag med här. Okej. Vilken grupp har Beyoncé varit medlem? Destiny Child. Yay, alla hade rätt. Vad är 13 gånger 13? Oh my god, 10 gånger 10. 3 gånger 10. Jag har säkert fel på det där. Jag hade rätt, oh my god. Är jag så bra på matte? Sista svaret så vinner jag. Vad menar regissören när han eller hon säger cut? Sluta filma.
Jag har vunnit igen. Oh yeah. Men gud, nu ska jag sluta det här. För att jag tar ju deras story points. Stackarna. Jag vill ha en skateboard. Greppa lite godis och förbered dig. Kan du hitta de fem gömda godiserna? Lätt som en plätt. 1, 2, 3. Var är de andra två? Gud, det här ser så ut som jag när jag hade lila hår och sen rosa i topparna. Men gud, varför är alla så fina för? Online videos ser jättekul. Kolla in YouTube på my... Va? Finns det YouTube? Klicka på YouTube-knappen högst upp i skärmen. Ofta det finns YouTube i det här. Den vill inte söka. Vi testar att söka om det finns att man kan kolla på. Va? Ofta man kan kolla på videos via det här. Fan vad coolt. Det funkar ju inte ens. Ah, ja. Har vi inget roligt? Chatt. Vad kan man göra här? Får jag gå in på den där utan att inte komma? Ja, bra. Oh, gud, vad rädd jag blev. Ja, vad gör man här? Men, hallå, jag stod där faktiskt. Oj, vad hände? Det lät någonting. Någonting lät. Barbie, Ken vill vara din vän. Jag behöver vänner. Lika bra. Vad är meningen med det här? Ska man skriva någonting eller varför står alla bara här? Bananer i pyjamas. Kan någon svara? Hepp. Vad är det här för någonting? Vinka, hoppa, dansa. Åh! Oh. Åh, gud vad rädd jag blev! Varför är det så himla högt för? Oh yeah. Är det ingen som vill dansa med mig? Någon som vill dansa? Nej. De bara står där. Men vad är det som låter? Vad är det som plingar? Och vänta, om det är någon som vet vem jag är, då borde de svara på det här. Hello! Får se om det är någon som svarar. Det är ingen som svarar. Jag har inga vänner. Vad är de här chattrummen till för egentligen? När det inte är någon som chattar ändå. Café. Finns det... Vad är det där som bara plopp hela tiden? En stjärna. Fånga stjärnor. Spring för att fånga. Oh my god. Och nu springer hon efter. Alltså, hon var jättefin. Rockstar Dash. Snälla hjälp mig komma till level 13. Jag vet inte hur man hjälper folk att komma till level 13. Men jag vill skicka en vänförfrågan. Ja. Vill du acceptera mig? Eller vill du inte? Vi är nästan twins. Fint. Jag skickar en vänförfrågan till henne. Hur snygg är jag från skala 1 till 10? 100. Ska sprida lite kärlek här. How many grand slams are there in tennis? Ingen aning. Ugh. Hon tog av sig huvudet. Hur snygg är jag? 1 till 100. 100. Nej, oj. 100. Nu går vi vidare. Vi går till stranden. Till stranden. What the fuck? Kan man ha en häst? Oh my god, kolla på dem. Åh, gud vad fina. Meddelanden. Oh! Oj, jag vet inte. Cat Lover 4. Hi there. Hon skriver på engelska. Ska man svara på engelska? Hi. I love your look. Hehehe. 15 minuter sedan. Är du Moa? I så fall är ditt största... Jag antar att det ska stå fan. Men varför ska... fan på svenska. Okej, då förstår jag. Var ska jag svara på det här? Jag skickar en smiley. Jag skickar en sån där. Vad rolig. Nu kommer min morfar, nu måste jag avsluta. Men tack så jättemycket i alla fall att ni kollade. Tumma gärna upp den här videon om ni skulle vilja se fler Movie Star Planet-videos. Så vi ses i nästa video. Hejdå!